There has to be regulation at the global level. If we cannot do this one way, we will do it another. Vi är kompetenta styrelser att du bidrar med in i den här styrelsen. I was CEO of that, yes. Det är inte min industriella kompetens eller tekniska kompetens. Man tycker att det var lite klantigt av dem att höja priser på snus. Fiat-valutor som det heter, successivt så tappar de hela tiden sitt värde. Hur svart är det? Hej och välkomna till avsnitt 4 av Ekonomipodden Svart ekonomi med mig Simon Lindgren och med antiexperten Martin Enlund. Hej Martin. Tjena Simon, jag har en fråga till dig. Ja, vad trevligt. Jag hade kunnat ana det. Har du reflekterat över det där med att Obama avskaffade Smith-Mundt Act? Det har inte kommit över mig den här sen sist. Nej, men det där är ganska kul faktiskt med tanke på vad vi pratade om i Twitter-avsnittet till exempel. Smith-Mundt Act förbjöd utrikesdepartementet från att skicka propaganda till amerikaner. Men den regeln tog Obama bort. Tycker jag är lite intressant. Kanske något man borde prata mer om givet vad som pågår där ute på Twitter och annorstädes idag. Se Twitter-files, lyssna på vårt Twitter-avsnitt. Googla Smith-Mundt Act. Om det är så att han ville ändra på den regeln, varför gjorde han det offentligt då? Alltså inte ett statement. Var han verkligen tvungen att ändra på den regeln för att ändra på statens beteende? Det är väl bra om man inte kan stämma staten. Om staten inte längre gör något olagligt när man propagerar mot sin egen befolkning, så är väl det bra för de som tycker att staten ska ägna sig åt skräckpropaganda mot sin befolkning. Mm. Tänker jag. Men det är klart att det är mycket sånt där har ju pågått i det fördolda länge genom CIA och så vidare. Men det ska man inte prata om även om det är sant, för då kallas man för konspirationsteoretiker. Googla Operation Mockingbird. Det får bli Nåja, men det är inte det vi ska prata om idag. Idag ska vi prata om det fantastiska ämnet EMU och euron, euron. Hur säger du? Säger du euron eller euron? Oklart. Beroende på humör antar jag. Ja. Euron. Euron. Här i Finland så finns det ett speciellt sätt att säga det på. Men jag kommer inte ihåg vilket som är rätt. Men de blir lite irriterade när jag säger fel. Jag googlade på EMU. Och då kom det upp alternativfrågor som folk har sökt på tidigare. Eller sådär. Förslag på frågor. Varav en är EMU en fågel? Det är det väl. Någon slags jättekalkon av något slag. Och så var det en som var bor EMU? Och då var det inte EMU utan det var EMU. Och en var, när gick Sverige med i EMU? Det var intressant. Befolkningen är som vanligt välinformerad. Jag blir så arg ibland. Jag har noterat det för några år sedan. Jag såg en korrelation i en av mina märkliga machobilder där man kunde se att, eller jag hade gjort den själv då, så det var väl inte så att jag blev förvånad, men jag hade laddat hem hur ofta det svenska folket då, eller medborgare i Sverige, googlar klimat och liknande ord, klimatångest, klimatförändringar. Mm. Och då såg man att varje gång det blir kallt, då börjar folk googla klimatförändringar. Och när det blir varmt så googlar de inte klimatförändringar. Tyckte jag var lite intressant. Så kan man fundera på om det är för att folk sitter inomhus när det blir vinter och sitter och googlar hela tiden eller vad det kan tänkas bero på. Men det fanns ett omvänt samband mellan temperatur och klimatångest kan man säga. Det blir svårt för dig att kontrollera för temperatur då, eftersom det var det du kollade på. Tänkte om folk sitter inne och... Ja, precis. Men det jag tänker på att just det här, ja, en annan sak jag lagt märke till som också är ett underbetyg egentligen till... Ja, till en hel del människor, det är att stödet för euron eller euron eller vad man nu säger, det ökar om kronan tappar. Vilket är på sätt och vis fullt rimligt. Man tänker, oj, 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 nu kostar det mer att åka till Grekland och åka på grisfest på Mallis och sådana saker. Men det är ju en envariabels grej och det är ganska otäckt att eurostödet ökar om kronan tappar. Det är sånt där som gör att man kan bli konspirationsteoretisk, som jag sa om Ingves förra avsnittet, att det finns de som har idéer om varför han har fört den penningpolitik han har gjort. Den här kronmördarmaskinen man har fört i nästan 10 års tid som underminerar kronan. Då finns det ju de där ute som tror att baktanken med det är att om man underminerar kronan tillräckligt mycket för en helt vansinnig och obegriplig penningpolitik, då kommer ju stödet för euron öka och då kan man ju avskaffa sig självt. Så.
Jag kan visa en bild på det där för de lyssnare som är intresserade. Mm. Jag är fullständigt övertygad på att vi kommer att införa euron förr eller senare. I alla fall så länge vi har de politikerna vi har idag, både från vänster till höger. Så det ligger i tangentens riktning på något sätt. Och det kommer en ny folkomröstning när läget är rätt, så att säga. Mm. Folket får folkomrösta tills de röstar rätt, och då folkomröstar man inte mer. Så brukar det vara. Vi tänkte diskutera det här genom att diskutera en intern debatt som har förts på socialdemokratiska idésajter på nätet. Jag undrar hur du hittade dit. Jag har aldrig hört talas om de här sajterna eller människorna förut. Är du socialdemokrat, Simon? Du får väl testa mig i det här avsnittet då, får vi se. Ja, nej, jag kommer faktiskt inte ihåg hur jag hittade dit. Men jag har ett RSS-flöde med massa nyheter från hela världen, och jag lägger till sajter när jag tycker de har lite, eller som inte är de här bara vanliga mainstream media också. Så att det var lite roligt. Så då hittar vi det här. Det är i alla fall den 10 januari så kom det en debattartikel då av en person som heter Ulf Bergström, som skriver att det är dags att införa euron i Sverige. Och dagen efter kommer en replik på det här av en journalist som heter Oskar Brandt, som då tycker att vi inte ska införa euron i Sverige. Och det här är från ett socialdemokratiskt perspektiv. Jag tänkte lite kort sammanfatta olika teser här som de olika skribenterna för. Och så får vi höra vad du tycker om det egentligen, Martin. Jag kan säga det. Jo, så Ulf Bergström, som kallar sig själv för socialdemokrat, konsult och EU-veteran, han vill ju då att vi ska införa euron. Han tycker att euron är en realitet och en framgång, och att pandemikrisen har visat att den valutan klarar dagens kriser. Och att i en lågkonjunktur så ser vi tydligare att kronan är en mindre och osäkrare valuta. Det här tycker han då är ett argument för. Har du några spontana tankar om? Han har ju poänger. Det får man ju ge honom, vem man nu är. Det är klart att i en lågkonjunktur och varje gång man har recessionsfarhågor i finansiella marknader till exempel, vilket man har haft ett tag, då tenderar små och mindre likvida valutor som kronan att tappa jämfört med mer likvida valutor. Man kan också då titta på korrelationer och sånt där, och man ser att Sverige är ett litet land som är extremt exporttungt med väldigt stora och fina finansiella marknader jämfört med många andra länder. Vilket gör att varje gång det blir mycket aktieflöden hit och dit, speciellt utflöden då, om folk vill skydda sig mot recessionsrisk och andra genom att sälja aktier, då tenderar kronan att tappa jämfört med dollarn och euron och så vidare. Så fullkomligt befängt är det han säger inte. Sen kan jag väl säga att allt det här att säga att nu har euron beprövat sig själv för att den har klarat pandemin. Det kan man ju tycka, men det är väl lite för tidigt att säga ändå. Men jag tycker man ska ha med sig det att mängder av förståsigpåare, speciellt anglosaxiska sådana, har underskattat viljan, eller illviljan kanske vissa skulle säga, från europeiska politiker att hålla ihop den här missfostret till valutaunion söderöver. Och det kan ju vara så att man fortsätter att underskatta den här viljan att hålla ihop det. För oavsett vad som har hänt så har man ju än så länge lyckats hålla ihop det här schabraket. Men det betyder inte nödvändigtvis att man kanske måste gå med i det hela. Det kan ju vara så att andra faktorer kan förklara kronans kräftgång. Till exempel Sveriges samlade ekonomisk politik, miljöregleringar och Ingves och Riksbankens kronmördarmaskin. Att man beter sig så obegripligt så att man skrämmer bort utländska investerare och så vidare. Då har man kunnat följa statistiken kring utlandets ägande av svenska stats- och bostadsobligationer till exempel. Och när jag har diskuterat det här direkt med pensionsfonder, sovereign wealth funds och så vidare omkring i världen, i Amerika och i Asien, så finns det de faktiskt som verkligen har ställt frågan, hur kan Riksbanken föra en sån här politik? Så de som torgför idén om att man har betett sig så obegripligt så från Riksbankens sida så att man har skrämt bort utländska investerare från svenska finansiella tillgångar, de tror jag faktiskt har en del på fötterna. Och då kanske det är någonting man borde lösa i Sverige innan man börjar få för sig att det vore bättre att gå med i EMU. Men
Hur är det med det här med svag och stark valuta? För det diskuteras ju en hel del. Om det är bra med en svag valuta eller om det är bra med en stark valuta. Och vår valuta ska bli svagare så att vi får mer export och så vidare. Mm, det beror på vem du är. Det är klart att vissa företag gynnas, andra företag missgynnas av svaghet och eller styrka. Så valutasvaghet och valutastyrka tenderar att ge väldigt påtalande fördelningspolitiska effekter. Men jag tror att över tiden så är det nog mycket bättre för ett land och dess välstånd att ha en stark valuta. Det finns mängder av evidens för det, tycker jag. Just det här gamla citat från var det tidigt 90-tal, den här kände nationalekonomen som sa att devalvering är som att kissa på sig. Det känns bra i början, det blir varmt i grenområdet, men sen efter ett tag så är det rätt så otäckt alltihopa. Det tror jag det ligger mycket i. Det är bättre att ha en stark valuta, för då disciplinerar man folket och företagen istället för att försöka devalvera sig till framgång. Det är kanske där vi är nu då? Att devalvera sig till framgång. Börjar bli kallt? Ja, jo. Det, kanske. Men det är också så liksom, det här med valutaanalys, det är ju det mesta man ser där ute är någon slags envariabels historia där man tittar på en sak och hävdar att man har sanningen. Men just valutaanalys, det är ju otroligt mångfacetterat, och för att verkligen uttala sig om ett lands samlade konkurrenskraft så kan man bara titta på eurokronor, eurosek. Det vill säga hur mycket det kostar i kronor att köpa en euro. Utan man måste titta på landets samlade regelverksterror och skattebörda. Och vad ska man säga? Humankapital, socialt kapital och så vidare. BNP per capita täcker verkligen inte heller allt heller. Och jag tycker mig se att det finns oerhört mycket man skulle kunna göra i Sverige som skulle höja vår konkurrenskraft och därför stärka kronan över tiden om man bara gjorde det. Men det finns liksom ingen politisk handlingskraft kring det där. Det är jobbiga frågor, och kanske måste man göra sig till ovän med lite byråkrater på länsstyrelserna och så vidare. Det här med nya regeringen och att Vattenfall verkar vara lite pepp på att satsa på energi till exempel. Det är ju någonting som skulle potentiellt sett kunna vara väldigt, väldigt bra nyheter för kronan på sikt i nominella termer. Tänk om vi skulle ha världens eller Europas mest billiga och välutbyggda energinät, vilket vi hade. Vi hade ett otroligt bra energinät fram tills 20 år sedan. Och sen dess har det bara gått käpprätt ut för att man har kidnappats i politiken av olika drömskallar från Miljöpartiet och annorstädes. Men finns det en rimlighet att gå med i euron nu då, när ändå kronan är så misskött och så pass svag? Ser ut att bli det framöver också? Det är klart det finns de som vill gå med i euron. Men det är ju oftast samma människor som alltid vill gå med i euron som vill gå med i euron nu. Det vill säga en massa eurobyråkrater som förmodligen tänker att de kan tjäna någonting på att man går med i det här stora valutasamarbetet. Jag själv är skeptisk. Så. Men vi kan ju beta av lite fler av de argument som har torgförts. Absolut. Kanske ett av de mest konkreta som han tar upp är att växelkostnaderna är enorma för att handla inom EU då, om du inte har euron. Och han menar då att de läggs på hög varje år, utan att förklara vidare. Och sen menar han då också att vinsten av att inte ha växelkostnaden blir allt större med tiden, vilket blir bättre och enklare handelsvillkor och minskade kostnader, vilket ger en bättre ekonomi. Jag tycker det är intressant det här med att växelkostnaderna, att han tycker det är en sån viktig grej, för det finns ju ganska mycket annat som man skulle kunna minska kostnaderna på också. Jag vet inte hur stora de där växelkostnaderna egentligen är. Väldigt låga, generellt sett. Och de har komprimerats rejält de sista 20 åren med tanke på den konkurrenssituation som bankväsendet har utsatts för i Europa till exempel. Sen om man nu tycker att växelkostnaden är ett problem, så kanske man borde torgföra att alla borde använda Lightning-nätverket istället. Där har du låga växelkostnader utan massor krångliga mellanhänder. Så det är ett tips till den här socialdemokraten i fråga. Så växelkostnadsargumentet fanns ju där 2003, att om vi bara får lite lägre transaktionskostnader kring valuta, kring valutatransaktioner, då skulle guld och gröna skogar
komma och landet skulle börja flyta av honung. Men det där är i det stora ovidkommande som argument, tycker jag. Han menar ju då att det leder till mer i plånboken och ett starkare, tryggare Europa. Och att ett fattigare Sverige, det är inte bättre för någon. Allra minst för låg- och medelinkomsttagare, Martin. Ja, ett fattigare i Sverige är bra för flera parter. Alla som ogillar Sverige gillar väl att Sverige blir fattigt, givet det geopolitiska.